God morgon, Sveriges viktigaste morgon-tv som just i detta nu pratar om det terrorhot, eventuella terrorhot som ligger över Sverige och de terrorister som ska ha tagit sig in i Sverige, och det har kommit nya uppgifter om detta. Mm. De nya uppgifterna är Reuters som presenterar, och det innebär att de här IS-terroristerna ska ha tagit sig till Sverige redan i februari 2015, och att de här ska ha nära koppling till IS och ha jobbat nära IS-ledare Abu Bakr al-Baghdadi. Vi har med detta med oss Aftonbladets Wolfgang Hansson på telefon. God morgon, Wolfgang. God morgon. Hur allvarligt ser du på de här uppgifterna? Hur trovärdiga ser du att de uppgifterna är som ska komma från den irakiska säkerhetstjänsten? Ja, det är nästan omöjligt att bedöma eftersom det är anonyma källor, och det kan ju vara på precis vad som helst. Så länge Säpo inte går ut med de här och bekräftar de här uppgifterna, så tycker jag att man ska ta dem med en väldigt stor nypa salt. Men trots detta så har du skrivit om att vi måste vänja oss vid det här hotet i Sverige. Varför måste vi det? Ja, alltså det måste i bemärkelsen att vi just nu befinner oss i en tid där terrorhotet har ökat väldigt kraftigt på grund av ett antal krig i Mellanöstern där Sverige också deltar på ett eller annat sätt, och på grund av Islamiska staten och dess utropande av det här kalifatet, som ju har lett till att mängder av europeiska ungdomar, alltså medborgare i EU-länder med bakgrund i Mellanöstern har rest till Syrien för att slåss på islamisternas sida, och sen när de återvänder så är de ett terrorhot här i Europa, därför de är ofta radikaliserade, de har fått träning i terrortekniker, och dessutom har de med sig en svans av sympatisörer, så att säga, som finns här i Europa. Så att, jag menar, det är ett allmänt ökat terrorhot i Europa, men att bedöma just de här uppgifterna är mer eller mindre omöjligt på det vi vet, eftersom Säpo säger i stort sett ingenting, och de här Reuters-uppgifterna, det är helt omöjligt att bedöma vad de är värda. Och dessutom så om de säger att de här personerna eventuellt har kommit till Sverige redan för mer än ett år sedan, så framstår ju det som inte ett särskilt akut hot i sådana fall. Skulle ju redan ha kunnat hänt någonting under den tiden som har varit, eller det kan vara långt fram, det vet vi ju inte. Men det man kan konstatera ändå, Wolfgang, är att Säpo ändå säger någonting om det här. Jag menar, de bedömer ju information dagligen, och det är ju inte alltid de säger någonting till media, men det har de ju ändå gjort den här gången. Ja, och om det beror på att de själva har läckt ut informationen eller om det är någon där som har läckt till media, det är ju svårt att bedöma. Det är ju inte så att de frivilligt har gått ut och offentliggjort någonting, utan det är ju efter att det har läckt ut saker och folk har ställt frågor, så att säga. Men jag menar, självklart är det så att Säpo betraktar det här som ett hot de måste liksom titta mycket närmare på. Jag tror inte att de själva kan bedöma i nuläget hur allvarligt hotet är, och det är väl det de håller på att försöka reda ut, liksom hur allvarliga de här uppgifterna är, liksom, och hur trovärdiga de är. För vi ska ju komma ihåg att de här uppgifterna som kom här i slutet av förra året när det gällde en person som påstås planerat här och då det här i Sverige, som hade rest in hit, och man skickade ut en bild på honom och så vidare. Det visade sig vara helt felaktiga uppgifter, och det finns ingen som säger att det inte kan vara så den här gången också. Vad är skillnaden mellan stabsläge och till exempel höja terrornivån? Alltså, höja terrornivån, det gör man ju utåt, så att säga. Det är ju någonting som man offentliggör, och man säger nu har Sverige gått in i det här läget. Det är en signal till allmänheten att nu har faran ökat eller minskat. Stabsläge är ju ett arbetssätt för säkerhetspolisen där man kan snabbare ställa upp med mycket folk, och man kan samarbeta på ett bättre sätt med andra myndigheter och så vidare. Det är ju mer en intern sak, så att säga. Och det är ingenting som man normalt sett offentliggör och talar om att nu har vi gått in i stabsläge, utan det är att man har gjort det den här gången beror förmodligen på att man kände man var tvungen att säga någonting eftersom det blev så mycket frågor om det här påstådda hotet. Folk blir ju väldigt oroliga när man pratar om de här terrorfrågorna. Vissa jämför att vi kanske måste titta på andra länder som lever med konstanta terrorhot, som till exempel Israel. Kommer Sverige bli som Israel? Nej, det tror jag inte. Det hoppas jag verkligen inte. För det,
Där finns ju terrorn verkligen med i vardagen hos många israeler. Det är en helt annan situation. De lever ju så att säga med en djup, långvarig konflikt alldeles in på sina gränser. Riktigt så illa är det ju inte när det gäller hotet från IS. Trots allt så är det ju inte så ofta som de här terrordåden inträffar i Europa. Men självklart så är det en förändring när jag menar, för 10 år sedan så skulle inte många ha sagt att vi får räkna med att det kommer att inträffa terrordåd i Sverige. Men idag så är det en realitet att det finns ingen som säger att vi är mer skyddade än något annat land. Och i den bemärkelsen så är det ju bra om man har en mental förberedelse på att någonting kan hända. Mm. Att man inte blir totalt överraskad liksom, om du skulle göra det. Och samtidigt inse att risken är trots allt väldigt liten, särskilt för den enskilde, eftersom det är ju normalt sett så är det ju liksom bara på ett enda ställe och man måste vara på fel plats vid fel tidpunkt för att bli drabbad. Wolfgang, är det så någonstans att risken för terrorattacker i Europa ökar med tanke på de förluster som IS får i de krigsdrabbade områdena i Syrien, att de på något sätt måste visa sin styrka på något sätt? Ja, det kan mycket väl vara så. Det vet vi inte riktigt, men det kan vara så att de, när de känner nu att de är hårt pressade på hemmaplan, så att både att de vill hämnas på de här länderna som deltar i den här USA-koalitionen mot IS för att krossa IS, och att de känner att de måste visa liksom för sina anhängare att de fortfarande är starka och kan utföra saker. Till sist, svår fråga, men hur tror du att det kommer utvecklas när det gäller det som Säpo utreder för närvarande? Ja, alltså, jag tror inte att jag skulle bli förvånad om det så att säga inträffar ett terrordåd på grund av att Säpo utreder det här eller det man tittar på. Men förhoppningsvis så får vi reda på vad det är de har, vad det är för uppgifter de har haft. Men vi kan inte ens vara säkra på att vi får reda på det. Men det är min förhoppning i alla fall att man åtminstone får ett svar på vad var det här för typ av hot de utredde och vilka var det som låg bakom. Mm. Tack så mycket, Wolfgang Hansson, Aftonbladets utrikeskorrespondent, som var med oss med anledning av terrorhotet.